Ett barn under 15 år har blivit våldtagen i Botkyrka i Stockholm i natt enligt uppgifter till Expressen. Polisen har inlett en förundersökning om grov våldtäkt och brottsoffret är förd med ambulans till sjukhus. Än så länge finns ingen gripen för våldtäkten. Enligt uppgifter till Aftonbladet ska gärningsmannen ha tagit en buss från platsen. Tidningen skriver att polisen nu därför kontrollerar busslinjer i närområdet.